Idag är ingen bra dag. Andreas hämtar en biljett just nu till bilen. När jag sminkade med sånt blev det inte bra och jag blev bara ledsen. Och nu bara sitter jag så yr och jag behöver mat. Och jag bara känner att det finns ingen energi idag. Så jag vet inte hur mycket vloggning det kommer bli idag. För just nu bara känner jag på det. Hej. Men i alla fall, vi ska på bilmässan. Och here we comes. Kolla vad gott dit. En macka. Kalkon, mozzarella. Det är rätt gott. Jag har varit och köpt lite mackor. Vanlig ostskinkmackor, kolla här. Kolla fint i Jönköping. Så är det då att bilmässan är typ det största som finns i Sverige. Och det är Jönköping, varje dag om påsk. Och det är röv mycket bilar. Mycket konstiga bilar, mycket häftiga bilar och mycket fula bilar. Men en bra kompott helt enkelt, kolla här. Vet inte om ni såg, men det är jättekö i alla fall från alla möjliga håll upp till bilmässan, där bilmässan hålls helt enkelt. Så att vi står i kö här. Och klockan är typ 11:15, så att vi kommer att stå i kö en ganska bra tag faktiskt. Då ska vi se, här har vi kartan. Vi ska typ dit, vi är typ här. Här, ni ser alla de här små sträckorna överallt. Här liksom, här börjar en kö. Ska se, här är kö. Sen så här kommer E4 från alla möjliga håll, vi kan börja denna. Här har vi en kö. Här har vi en kö. Jäklar, den fortsätter aslångt. Kolla hela motorvägen. Så fortsätter det. Sjukaste. Hur känns det att gå på bilmässan? Känns bra. Är du taggad på att se några häftiga sportbilar? Kolla här. Här har vi bara ena sidan av motorvägen. Bilar! Woo! Denna tycker jag är häftig. Var inte den cool? Kolla denna sparkcykeln. Främma. På däcket. Och snygg är den också. Vad har hänt liksom? Ska det bli så här posterboy? Justin Bieber replika? Nej, det tror jag inte. Du beställer någon gång eller? Jag håller på. Vi ska äta lite langos. Kolla smålänningen. Det innehåller bara vitlök och salt. Värt. Jag ska ha deluxe. Gräddlök, kaviar, räkor och kräft. Nej, det ska jag inte alls det. Kaffe och opera ska jag ha. Vi har köpt langos. Och jag tog någon med allt. Det är kaviar, räkor, ost, vitlök, rödlök. Langos är livet, men det är lite kallt och det är lite jobbigt att äta. Jag vet inte hur vi ska lyckas. Hur lyckas du? Abba-tugga. Vi ser hur det här går helt enkelt. Bilmässan klar för i år och det var inte så jättemycket att ha detta året. Nej, och sen är det många som har frågat mig när jag åker i din bil, Andreas. Varför den låter så himla mycket? Den är snabb. Andreas har en sportbil. Det är därför den låter mycket. För att den har en sån här bättre motor än vad vi andra har. Kolla denna kön, den man fortsätter och nu har vi åkt en ganska bra bit från där själva bilmässan är. Och nu känner man, oj vad gör lastbilschauffören? Jag kör. Ja. Jävlar. Det är sjuka köer alltså. Nu ska vi tydligen vara riktiga nötter och åka runt och ströka på A6-parkeringen som vi gjorde igår. Ja, det är livet. Och vi har med oss massa grejer för att tydligen om vi ska åka med ska åka nedkabbat. Förstår ni hur jävla kallt det kommer bli? Nu kommer de. Sätter du bakom mig? Okej. Okay. Du är lite mindre än Vande. Det är kallt. Perfekt. Det är fan.
sitter de och grillar va? Det var säkert inte stått den glassgubben. Ja, lite skämmigt bra kanske. Ja, vi åker runt och ströka. För det är häftigt. Pussy crush! Kolla här! Min limbo-packare till vänster, det var den som stod på biltema innan och de stod två stycken och putsade upp han. Åh, vad goda de är. Han glänser ändå lite. Ja, vi kan hoppa. Tack så mycket. Jag tänkte säga att det var så följande. Tjena. Med om hela ljudet här så. Ja, man bara har den cykeln. Sist ni såg mig så har jag varit på fest. Men när jag var på festen fick jag såna sjuka IBS-problem så jag fick springa hem. Och sen har jag legat i min säng helt död sen dess. Klockan är inte mycket, klockan är typ... Jag åkade ganska mycket, klockan är 11:30. Och jag bara känner att jag varit helt utmattad. Andreas är kvar på festen, så han går säkert ut också. Jag har suttit och redigerat klart guldtubbe-vloggen, så den ska hålla på och laddas upp nu och ja, det är det som ska hända. Jag är jävligt trött och jag kommer sova nu, så tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen. Tumma upp den om ni gillar den, sprid och dela och kommentera och så vidare så att det syns att du har gjort någonting. Vi ses i nästa video, puss puss, hejdå!